Visita Harry Bentham, spela lite Dota. Ajajaman. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Spela lite Dota. Ajajaman. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.